Ja, välkomna då. Tack. God jul i efterskott. Gott nytt år snart kanske. Glad påsk. Ja, det så. Nej. Kan inte du berätta lite hur du har haft det nu de senaste dagarna? Jo. Kan jag faktiskt göra. Vi har varit här i Kamala i 2 veckor typ. Mm. Ja, och de 2 veckorna, de 14 dagarna har jag ju varit sjuk, 12. Mm. En natt sov jag inne på toaletten, spydde en del. Mm, ja, gött. Det var härligt, det var skönt. Gick ner 15 kilo. Det var ganska jobbigt för jag satt och kollade på tv och man fick inte riktigt feeling för filmen liksom. Man hör någon som bara... Det måste ha varit jävligt jobbigt för dig. Ja, jävligt. Sen var det ganska... Ja, det var jobbigt faktiskt. Mm. Jag så blev lite ner och sova. Ta lugnt. Ja. Här funkar inte med min mobil heller. Ja, just det. Det regnade hela tiden. Mm. Datorn ballade ur. Ja, så är det rätt kul ändå. Det är kul att semester kanske. Ja. Ja men det är faktiskt, det känns skönt. Vi har blivit väldigt bruna också. Mm. Känner jag. Åsbrun. Nej. Jag har ändå varit ute med dig och du är lika brun som mig. Ja. Ja, vi har ju skaffat en lägenhet här då. Som ni inte får se nu. Ni får se den när hushållet ska ha städat här. Ja, för det gör vi ju hela jävla... Varenda dag. Och eftersom vi går upp klockan 3 varje dag så städar hon ju när vi sover. Nästan. Ja. I alla fall varje gång jag sover, det är ju något som säkert. Mm. Mm. Alltså du säger ju ingenting. Du får ju... Vad fan ska jag säga? Ja men du får ju... Men vad ska jag säga? Jag har ju sovit hela... Nej, jag skiter här nu. Men jag får ju säga allting. Skit i det. Okej. Ja, Mats har ju varit lite känslig här nu senaste. Han blir ju så arg. Får vi väl tacka för oss här nu då. Det var... Får vi ses nästa gång, kanske? Ja, tack så jävla mycket!